Det där var väl same star i princip, inspelning och mix. Jag har egentligen bara en sak kvar att fråga. Masterbussen ser alldeles tom ut. Så är det. Ingenting där. Nej, precis. Det ligger lite pluggar. De är bypassade och jag tycker det är lite farligt att mixa med dem på. Men det kan vara nyttigt att ibland lägga på lite kompression, lite EQ, lite limiting och se hur mixen reagerar, va. Men jag mixar löpande helt utan någonting på mastern och självklart också leverera mixen till mastern, till mastering helt utan någonting på mastern. Bra. Tack. Mm.